Välkomna till Alla Tiders Teater och till vår sista föreställning av Naturen Vet. Vi kommer att ta en promenad genom parken och det kommer att hända många saker på vägen. Så håll ögon och öron öppna. Och glöm inte att stänga av mobilerna så att ni missar någonting. Men vi vill be er att inte fotografera, varken med eller utan blick. Och vänta på om du nämnde det, Kjell-Åke, det är ju en stor publik. Ja, vi är en stor publik ikväll, så vi får räkna med att några kanske ser bättre om de står. Man kan stå bakom pallarna, där vi har pallar. Och så turas man om, så man behöver inte stå hela tiden. Nej, just det. Ja. Okej. Okay. Du går först, Kjell-Åke. Då börjar äventyret. Går vi vidare. Alm, hägg och hassel, lönn, sälg och lind, buga för vind, buga för vind. Alm, hägg och hassel, lönn, sälg och lind, buga för vind. Vita grinden, här börjar äventyret. Tysta, vita grinden, här börjar äventyret. Det är ny afton. Lilla strå. Och vinden är färsk från eviga hav. Månuppgångarna bakom molnen är då aldrig lika om man än räknar i alla tider. Världen är stor, obegriplig. Inget här var vårt från början. Vi har stulit allt och vi tror att vi kommer undan. Måste tro att vi kommer undan. Och ibland är allt enkelt. Ibland är det bara en gammal countrylåt som kan skänka lindring. I miss you, darling. You made the world go away. I miss you, darling. You made the world go away. I miss you, darling. I miss you, darling. You made the world go away. De stora träden darrar. Ibland blir du stående i timmar framför ett träd. I färd med att beskriva det. Analysera det. Rötterna, barken, stammen, grenverket, bladen. Varje blad, varje nerv. Varje gren än en gång. Och det ändlösa spelet av utbytbara former som din glupska blick begär eller frammanar. Ansikte. Stad. Labyrint. Eller väg. Allt eftersom din uppfattningsförmåga skärps, blir tålmodigare, smidigare, så exploderar trädet och återföds. Tusen nyanser av grönt. Tusen identiska men ändå olika blad. Du tycker dig kunna tillbringa ett helt liv framför ett träd utan att tömma det på innehåll, utan att förstå det. Eftersom det finns ju ingenting att förstå, bara att betrakta. Allt du kan säga om ett träd är att det är ett träd. Allt trädet kan säga till dig är att det är ett träd. Rot.
Sedan stam. Sedan grenar. Sedan blad. Du kan inte vänta dig någon annan sanning. Trädet har ingen moral att erbjuda dig. Inget budskap att meddela dig. Dess styrka! Dess majestät! Dess liv! Blir aldrig mer än bilder. Som fältens stillhet. De lugna vattnens bedräglighet. De smala stigarnas tapperhet. Som inte leder högt, men som gör det på egen hand. Sluttningarnas leenden. Ett träd. Rot. Sedan stam. Sedan grenar. Sedan blad. Det är därför trädet fascinerar dig. Eller förvånar dig. Eller gör dig lugn. Tack vare det oväntat och oklanderligt uppenbara i barken, i... och grenarna. I bladen. Ett träd. Rot. Sedan stam. Sedan grenar. Sedan blad. Men du kommer aldrig att samtala med träd. Trädet förväntar sig inget av dig. Du kan vara hundarnas gud. Katternas gud. De fattigas gud. Det räcker med ett koppel, lite slaklina, lite pengar. Men du kommer aldrig att bli trädets herre. Du kommer alltid bara själv att vilja bli träd. Det får du nära mig. Det är fina. I skogarnas mörker bo oheliga djur, vilkas käkar är oväpnade med hemskt glimmande tänder eller vassa näbbar, vilkas fötter bära skarpa klor som längtar efter att klänga sig fast vid en blodfylld hals, och vilkas ögon glimma av mordlust. Där! Där bor lodjuret, som folk kallar göpa. Ty i skogen åtminstone är det farligt att nämna dess rätta namn. Den som har talat om det om dagen må väl se om fårhusets dörrar och gluggar mot kvällen. Ty eljest kommer det. Det klättrar rätt upp för fårhusväggen. Ty dess klor är starka som stålnaglar. Glider in genom den trängsta glugg och kastar sig över fåren. Och göpa hänger sig vid deras strupe och dricker blod ur halsådern och mördar och river ända tills vartenda får är dött. Och på morgonen finner bonden alla fåren liggande döda med rivna strupar. Ty göpa lämnar inte ett levande kvar där hon härjar. Där bor uven. Som skjuter i skymningen. Om man då härmar honom. Kommer han flygande ner. Över en. På breda vingar. Och hugger ut ens ögon. Ty. Han är ingen riktig fågel. En gast. Är han. Där bor den förfärligaste av dem alla. Björnen. Som har 12 mans styrka. Och som, om han har blivit slagbjörn, blott kan fällas med silverkula. Vad är det för dolda förfärliga krafter som bor inom honom? Och göra honom hård. För vanlig blykula.
Om man skulle möta honom i skogen. Stor och hög som en vandrande klippa. Då ska man inte springa. Inte heller försvara sig. Utan man ska kasta sig ner på marken och låtsas vara död. Många små barn har i tankarna haft björnen över sig. Han har med ramen rullat dem runt om. Och de har känt hans heta, flåsande andedräkt i sitt ansikte. Men de har legat stilla tills han har gått bort för att gräva en grop att gömma dem i. Då har de sakta rest sig upp och smygit bort. Först långsamt, men sedan med ilande hast. Tro inte bäcken med det lena vattnet. Det för hemsk sjukdom och död med sig att vada i den efter solnedgången. Tro inte göken som gal så muntert om våren. Mot hösten blir han hök med hemskt bistra ögon och hemskt skarpa klor. Tro inte mossan, inte djungeln, inte berghällen. Ond är naturen, besatt av osynliga makter som hatar människorna. Inte ett ställe finns där du kan sätta din fot i trygghet. Ondskefull är naturen. Lömsk som en sovande orm. Intet kan man tro. Äsch, det är väl ingen som tror på sånt nu för tiden. Ja, då tycker jag vi går vidare. Det är bara sådana typer av saker. Inte höra boken för dig. Gläntan, tänker jag. Luften var frisk som vattnet i en kallkälla. Liksom ångande av klorofyll från allt som grönskade. Jag lyssnade till droppandet från träden. Spanade efter en bofink som hade hakat upp sig några granar bort. När göken plötsligt började ropa. Jag hade hört honom några gånger förut den här våren, men nu var det något ihärdigt och påträngande över guckningarna som jag inte kände igen. Som om han ville något. Kanske tyckte han att han hade fått vänta länge nog nu. Det är dig han ropar på, sa det. Jag formade munnen till ett O och övade några gånger för mig själv. Prövade hur jag skulle få till det riktiga gökgället. Och bäst gick det om jag satte hakan mot bröstet och pressade fram lätet så långt ner i halsen som möjligt. Koko! Ingenting. Bara det tunna silandet från topparna. En ekorre som kikar fram ur granen mitt emot. Och några rastlösa rödhakar som snodde omkring vid rotvältan på andra sidan gläntan. Antagligen fullt upptagna med häckningsbestyren. Jag gömde mig. Hoade några gånger och väntade spänd. Jag försökte igen. Böjde ryggen bakåt och tryckte hakan mot bröstet, satte händerna som en strut framför munnen och gol så högt jag kunde, högre och högre, så att han skulle höra mig var han nu höll hus. Och han svarade.
två ljudbollar hade slungats iväg med den osynliga jätteslangbällan högt och klart över åkrar och hult. Nu kommer han farande efter dem med näbben i vädret. Koko! Och igen. Där är han. Det är den långa stjärten, de snabba vingarna. Och det var ingen duva eller någon sparvhök. Det är göken själv som kommer pilande tätt över topparna. Han hostar till några gånger som om han hade satt något i halsen. Tystnar och glider fram mot granen på andra sidan. Högst upp sätter han sig som en kyrktupp. Knycker med stjärten och ser sig nervöst omkring. Vrider på huvudet som om han väntade på något. Nu är det du och jag. Jag har honom knivskarp i kikaren. Det är den vitstrimmiga hökmagen, det flackande gula ögat, de uppresta gässfjädrarna. Så släpper han ner vingarna och lyfter stjärten, slår ut den som en solfjäder och drar in bröstet. Koko, koko! Det kom med en sån oväntad styrka att jag kände mig som flugan som blev instängd i farmors moraklocka. Jag hade aldrig hört något så tydligt i hela mitt liv. Och ändå öppnade han knappt näbben. Stötte liksom bara fram den sammanpressade luften ur strupen. Samtidigt var det något egendomligt över lätet. Mellan de här ljuvliga, sjungande lockropen så var det ett gnisslande skrik. Och mellan guckningarna kom det ett vresigt fräsande som jag inte har hört hos någon annan fågel. Det var som om han ville skrämma bort alla i närheten och locka dem till sig som hörde honom på avstånd. Det kan inte hjälpas. Jag måste pröva nu när jag har honom här. Se om jag blir godkänd som gök och rival. Och han svarar ännu mer upphetsat än förut. Burrar upp halsfjädrarna och galsor rister i kroppen. Vrider på huvudet, ser sig omkring och ropar igen febrilt. Nästan stammande av iver. Go, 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 go! I nästa ögonblick kommer honan farande med ett outgrundligt läte och flyger raka vägen fram till rotvältan där rödhakarna var. Blixtsnabbt stångar hon ut ett av deras ägg, lägger sig över boet, flaxar till, kommer på benen, stoppar i sig det nyss utknuffade ägget och försvinner samma väg som hon kom ifrån. Och hanen han jollrar och jublar och följer henne som ett streck in bland träden. Som om han bara liksom måste få reda på hur det hade gått. Jag kunde inte tro att det var sant. Få se detta så. Och allt sammans gick så fort. Så det verkade planerat och inövat in i minsta detalj. Eller som om de verkligen ville förevisa mig hur det ska gå till. Inviga mig i parasitismens ädla konst. Som en stöt. Varför skrämde du inte iväg henne? Du kommer rödhakarna och ruva tiden ut. Och gökungen kommer ha ihjäl deras ungar som tack. Och föräldrarna dör av utmattning. Jag gick villrådig fram till rotvältan. Boet var inte större än att det skulle kunna ligga i min hand. Lite mossa, några kringvirade rottrådar, hår inuti. Tre gulvita ägg med rostfärgade rispor och fläckar. Ett av dem var en aning större än de andra och
En bit därifrån låg det som måste vara det halvt uppätna nästägget. Passa på nu! Fördärva boet innan rödhakarna hinner hit igen. Så får du världen så lägger de en ny kull någon annanstans. Och den ofödda göken då? Som skulle kunna ha ett helt fågelliv framför sig om inte du blandar i. Vem är du att råda över liv och död? Jag blev kall. Låt jag alltihopa vara. Så lägger rödhaken de ägg hon har kvar. Ruvar 12 dagar och 12 nätter. Och det första gökungen gör är att se till att den blir ensam i boet. Det är det enda man kan vara säker på. Skadan är redan skedd. Och tar jag bort gökägget så märker rödhakarna att något är inte som det ska. Och så överger de boet helt och hållet. Uppifrån topparna. Gökungen eller ingen alls. Jag visste varken hit eller dit. Stod som förlamad och stirrade på det ynkliga lilla boet bland stenar och grus och sönderslitna granrötter. Det var jag som lockade hit gökhannen och sen kom honan och la sitt ägg i rödhakarnas bo. Var mitt fel alltihop. Det här är djurkyrkogården. Här ligger flera av familjen Gyllenstiernas allra mest älskade hundar och hästar begravda. Här till exempel har vi hunden Deer som dog 1912. Och Deer, hon var friherrinnan Ellen Gyllenstiernas allra mest älskade vän. Hon fick följa med henne var hon än gick. Hon fick sitta med vid middagen. Och om man tittar i kokböckerna från den här tiden så ser man också att det lagades särskilda pajer och pastejer åt Deer efter särskilda recept. Och när hon till slut dog så fick hon ligga på Lide Parad. Och friherrinnan lät göra en bronsstaty av henne som fortfarande finns på biblioteket inne i slottet. En bromsstaty av en hundracka? Är inte det lite väl överdrivet? Nej, det tycker jag inte. Det är väl inte konstigt att älska en hund så mycket? Jag menar, hunden är ju människans bästa vän. Ibland kan den vara människans enda vän. Jo, men hund kan ju inte bli en människa. Hur mycket man än älskar den. Nej, det är sant. Ursäkta mig. Ursäkta. Tack så. Vad gör du här? Jag ska gå till mormor med vin och kakor. Ja, du är ju helt pjäs, mina vän. Det här är ingen barnteater. Oj, förlåt mig. Jag skulle bara ta stigen här borta. Förlåt. Okej. Okay. Ja, såklart. Ja, ursäkta det här avbrottet. Jag skulle just läsa ett avsnitt ur en bok av Lars Berge som heter Vargattacken. Och den handlar om en katastrof som ägde rum på Kolmårdens djurpark för 10 år sedan. Då en vargskötare blev både riven och dödad. Och Lars Berge visar både tydligt och skrämmande att lika lite som en hund kan bli en människa, lika lite kan varg bli en hund. Vargen har kvar sina instinkter än. Men kolla där! Nu avbröt mig här. Och dessutom kan inte heller en människa bli en varg. Men vi måste ju gå och kolla hur det har gått. Jag är inte färdig än. Det är bara myterna och i sagorna som människor kan bli vargar. Är du helt säker på det? Jajamän. Nej, vi måste gå och titta hur det är, vad som har hänt. Följ med mig. Mamma! Ja, här är jag.
Jag blev så rädd. Vargen. Han försökte ta mig. Var det en riktig varg? Ja. Eller, nej. Det var en människovarg. Jag förstår ju vad hon menar. Förlåt. Han tog ditt vin. Ja, men det gör ingenting. Han är borta nu. Jag håller utkik. Mormor, sjung vargsången. Såklart. Vargen ylar i nattens skog. Han vill men kan inte sova. Hungern river hans varga buk. Och det är kallt i hans stova. Du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Vargen ylar i nattens skog. Ylar av hunger och klagar. Men jag ska ge han en grisasvans. Sånt passar i varga magar. Du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Vargen ylar i nattens skog. Och hittar sig inget byte. Men jag ska ge han en tuffa kam att stoppa ner i sitt knyte. Du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Ungen min får du aldrig. Ja, efter gravad hund och sagan om rödluvan så tänkte vi att det skulle vara dags med en lektion i blommor och bin. Och av den anledningen har vi förberett en liten demonstration. Och här har vi två blommor. Börja med. Gå. Tack så mycket. Där, en blomma där och en blomma här. En humla. Och så har vi ett bi. Sen har vi nektar till blommorna. Ja, tack för det. Där var den. Varsågod. Ja, nu tror jag att spelet kan börja. Varsågod. Jag är största blomman i trädgården. I'm a flower in the garden. Who would like some of my delicious nectar? Oh, I want your nectar. Yes. Oh, the hair it is. Would you like some of my nectar? Oh, yes. Have we glömt någonting? Pollen! Jag skulle förtydliga en sak här. Det här handlar inte om mänsklig fortplantning, utan det är
säger så ibland. Helt prisledande, ska jag säga. Just det, just det. I want some more! Välkomna! Idag ska vi visa er hur man gör god saft på älggräs, ängens drottning. Det smakar både mandel och körsbär. Samtidigt. Välj blommor som är utslagna och blommar rejält men ändå har några knoppar kvar. Plocka blommorna en torr dag. De är som mest intensiva i smaken en solig morgon. Samla 50 doftande blomklasar. Men det där är inte 50. Nej, men nu gör vi en liten demonstrationssats. Skiva 2 citroner. Och koka upp 3 liter vatten i en stor kastrull. Men låt det inte börja koka. Ha i 2 kilo socker. Nej, inte så mycket socker. Jo, det står i Märtas recept. Exakt. Nej, men då har Märta fel. Nu fortsätter vi som vi bestämt, okej? Okay? Lägg i blommorna upp och ner med skaftet uppåt. Låt det koka upp. Men det ska ju inte koka upp. Jo, ha i citronerna. Nej, lägg inte i citronerna än. Nu ska detta safta sig i 2 dygn. 2 dygn, vi kan inte vänta så länge. Nej, det ska stå i 4 dygn. Ja, precis. Ja, sila sedan bort blommor och citroner. Jag orkar inte med, jag får inte så här. Ni kan spara citronskivorna. De är väldigt goda att ha i glass eller till en kaka. Nej. Det blir äckligt med så mycket socker. Ni kan också koka te på älggräsblommans blad. Jag orkar inte heller med er. Ja, älggräs heter också älgört. Eller läkört. Eller mjödört. Korosor. Brakebuske. Aleskoggräs. Filipendula normalia. Ja, tack så mycket för att ni har lyssnat. Och varsågoda att provsmaka. Här kan man bjuda på lite älggräs. Här är det något ni har testat tidigare. Här. Ursäkta. Åh, kolla, där kommer ju Linnea. Linnea. Var är Linnea? Den här krattan, säger trädgårdsmästaren till Linnaeus. Linnaeus försöker dra krattan. Inte så, säger trädgårdsmästaren. Han menar... Ta den som idé. Tänk på den. Men Linnaeus kan inte tänka på den som en idé. Det finns så många krattor. Och så många slags krattor. Alldeles bestämt måste man tänka på ett visst slags kratta. En räfsa till exempel av en viss form. Trädgårdsmästaren ser stint på Linnaeus och säger... Det är fråga om just denna kratta. En kratta som ju måste uppfattas som en alldeles bestämd kratta av ett alldeles bestämt slag. Men Linnaeus tänker på denna kratta. Men jag tänker på denna kratta. Trädgårdsmästaren frågar. Är han alldeles säker på det? Linnaeus jakar. Ja. Trädgårdsmästaren säger. Linnaeus ska ta krattan. Ja, verkligen. Ta den i handen och börja kratta. Linnaeus gör det och börjar kratta lite
strån och löv om gången här. Det var värst. Vad många löv och strån det ligger här. Trädgårdsmästaren frågar. Tänker Linnaeus fortfarande på kratten medan han krattar? Linnaeus svarar. Jag kan inte det. Jag måste ju kratta. Då, säger trädgårdsmästaren. Det är en skillnad. Vadå för skillnad? Vad för skillnad? Det är, säger trädgårdsmästaren. Skillnaden. Vänta, förstod du skillnaden? Nej, inte speciellt. Jag vet inte. Det har väl att göra med att han var empiriker och liksom katalogiserar ungefär som Svinberg talar om knappologi. Och Oscar Montelius som var arkeolog på hans tid. Okej. Okay. Ja, jag tror inte Strindberg tänkte på Linnaeus. Medan ni tänker vidare på det så fortsätter vi vidare åt det här hållet. Tack. Del av den arian ur en opera av Händel som heter Xerxes, och det var Enrico Caruso som sjöng i en inspelning från 1920.
allting kan brukas förvridet. Sakliga grepp och symboler, såret och svärdet som sargar, nederlag, segerhuvor. Spädlammen uppslukar vargar. Lejon blir tagna av duvor. Allt blir förvridet och värnlöst i lögnens och i missbrukets hand. Vad hände egentligen med mina lärjungar? Adler, till exempel. Adler. Död i feber på Javas kust. Falk då? Falk. Skar sig i halsen med en kniv. Sköt sig därefter med en pistol i huvudet. Död i Kazan, södra Ryssland. Käler. Halvt förlamad i Italien. Slutligen hem till fots. Lever ännu. Hasselqvist. Död i lungsot. I byn Bagdad, nära Smyrna. Far. Död i Surinam. Berlin. Död på Telos i Kineviken. Lövling. Död i feber på en missionsstation. Färden upp för den stora floden. Vad som har vända tillbaka till världens begynnelse. När växtligheten vräkte sig över jorden och de stora träden var härskare. Luften var varm, tjock, tung, stillastående. Farledens långa raksträckor låg tomma framför oss och försvann i fjärran i en dunkel skugglinje. Man kom lätt vilse på den där floden. Man kunde tro man var förhäxad. För alltid avskuren från allt man en gång hade hört ihop med. Kanske en annan tillvaro. Den stillhet som vilade över allting hade ingen likhet med frid.
Det var stillheten hos en skoningslös makt som ruvade över ett outgrundligt uppsåt. Den såg på en med hotfullt ansikte. Jag fick ideligen gissa mig till segelrännan. Jag måste många gånger på ren intuition urskilja tecken på dolda gyttjebankar. Jag lärde mig svälja ner hjärtat innan det flög upp i halsgropen när vi över rena lyckträffen strök tätt förbi någon gammal bottenstock. Jag måste hela tiden spana efter döda träd att hugga upp till bränsle för följande dags gång. Så fortsatte vi vår färd in i tystnaden. Framåt, runt de lugna krökarna. Mellan de höga murarna på ömse sidor om vår slingrande kurs. Träd, träd, miljoner träd. Massiva, kolossala, skyhöga. Och vid deras fot, tätt in till stranden, så kröp den lilla svarta ångbåten. Liten långsam skalbagge som kryper på golvet i en hög pelargång. Det kom mig att känna mig mycket liten. Mycket vilsekommen. Och ändå var den känslan inte helt nedslående. Sträckorna öppnade sig framför oss och slöt sig sedan bakom. Som om den stora skogen makligt hade klivit ut över vattnet för att spärra återvägen. Vi trängde allt djupare in i mörkrets hjärta. Det var mycket tyst här. Daggryningarna föregicks av en kylig orörlighet. Vi hade ingen möjlighet att förstå vår omgivning. Vi gled förbi som spöken, undrande och i själ och hjärta ganska förfärade. Vi kunde ingenting förstå. Därför att vi färdades genom de första tidsåldrarnas natt. De tidsåldrar som har sjunkit undan. Nästan utan att lämna några spår. Och inga minnen. Jorden var inte vår gamla vanliga jord. Ovanför dammen så samlas det fladdermöss och flyger om nätterna. Och inom folktron så är just mörkret där det händer massa kusliga och märkliga ting. Ja, det påminner om göpan som kravlar upp för fårhusväggen eller den listiga vargen som följer efter rödluvan i skogen. Precis. Och det är ju kanske då inte så märkligt att även fladdermusen har fått ett ganska så mytomspunnet rykte. Ja, men de hänger liksom på vindar i klasar och bara kryllar eller i grottor och gruvor. Och det sägs att de är nästan helt blinda. Men blod från en fladdermus kan bota blindhet hos människor. Nej. Jo. Men samtidigt det är ju djävulens djur. Där. Jo, tänk på Dracula. Ja, eller Batman. Men de finns ju inte på riktigt. Och jag tycker i alla fall att riktiga fladdermöss, de är mycket mer intressanta. Vet ni till exempel att det vetenskapliga namnet för fladdermusen är Chiroptera
som betyder handvinge. Det är precis det de har, händer och så vingar. Jo, jo, jo. Och bara här i Sverige så finns det hela 19 olika fladdermusarter. Och de lever helt på insekter. Det är därför de tog om att samlas så här ovanför sjöar och bäckar och dammar. Och de går i dvala på vintern och sen vaknar de på våren och då lever de först ensamma. Men sen på sommaren så samlas de i små kolonier där honorna föder sina ungar tillsammans. Och sen mot sensommaren och hösten så sker själva parningssäsongen. Men själva befruktningen, den läggs i dvala tills honan vaknar igen till våren. Är inte det fantastiskt? Jo. Ja, eller hur? Och jag har faktiskt sett några fladdermöss flyga runt här redan ikväll. Men vi har ju faktiskt inte kunnat höra dem. För att... Just det, de har liksom ett hemligt språk som man varken hör eller ser dem. Plötsligt är de in på en och så kryllar de i tak. Nej, riktigt så är det faktiskt inte. Utan det är så här att fladdermössens ljudnivå, det ligger på en så pass hög frekvens att våra mänskliga öron kan inte uppfatta det. Men med hjälp av en sån här ultraljudsdetektor så kan man faktiskt skruva ner fladdermusens frekvens till en hörbar nivå för oss människor. Så jag tänker här Jonas att du ska få testa den här och sen kan höra den fladdermus. Det var nog höja volymen där och så släcker jag våra lyktor och så får vi vara lite tysta så får vi se om vi kan höra fladdermusen ikväll. Det brusar ju. Ja, men det är så maskinen låter. Men det kanske är lite blyga för oss ikväll. Vi ska få höra här. Så här ska man låta. Så här är det de låter. Det är ljudet som inte vi människor kan höra. Nej, bara din och brus. Men du, vet du kan få låna den av mig. Ja, vad bra. Och så, men du får komma tillbaka senare ikväll. Va? Och se om du kan höra fladdermusen. För, vet du, ja. Vi måste fortsätta ja. Föreställningen. Ja. Och så, ta den här också. Ja, visst. Ursäkta. Då fortsätter vi. Om ni släpper igenom mig här så ska vi gå ner på grusgången här bakom igen. Sagan om apan som tänkte i flera led. Det var en gång en stor apa som hette King Kong som blev infångad i mörkaste Afrika av ett gäng huvudläkare. Huvudläkarna förde med sig King Kong till sitt psykologiska laboratorium i Massachusetts. Där satte de in King Kong i en specialkonstruerad bur i vilket det låg två stora träklossar, en båtshake samt en lång stång som var en meter längre än båtshaken. En av väggarna i buren var en alldeles slät kraftig trävägg i vilken på 5 meters höjd fanns en lucka med trälock och gångjärn. Nu hade huvudläkarna med hjälp av matematisk-psykologiska tabeller räknat ut att om King Kong begrep att han kunde ta den långa stången och med hjälp av den fälla upp träluckan uppe på väggen och därefter ställa den ena klossen på den andra under luckan, kliva upp på klossarna, haka fast båtshaken i luckans underkant
klättra upp för båtsaken och på så sätt ta sig ut ur buren. Ja, det skulle därmed vara bevisat att en apa av King Kongs typ kan tänka i flera led, vilket det skulle vara roligt för alla psykologer i hela världen att få reda på. King Kong satt sig ner och tänkte: nu hoppas de att jag ska ta den långa stången och med hjälp av den fälla upp träluckan uppe på väggen. Vidare hoppas de att jag ska ställa den ena av de här klossarna på den andra under luckan, kliva upp på klossarna, haka fast båtshaken i luckans underkant, klättra upp för båtshaken och på så sätt ta mig ut ur buren. Det är vad de hoppas, tänkte King Kong. Utanför buren stod 10 experimentella psykologer med glasögon utan bågar och tidtagare i händerna och stirrade allvarligt på King Kong. King Kong lät hakan falla ner så att han såg ovanligt enfaldig ut. Han tog en av klossarna och kastade upp den i luften. När den föll ner med en duns klappade han förtjust i handhänderna och hoppade omkring på fothänderna. Sen tog han båtsaken och krafsade sig vällustigt på ryggen med den en stund. När han tröttnade på detta förehavande grep han tag i den långa stången, stack ut den genom gallret och kittlade den allvarligaste av de 10 allvarliga psykologerna i magen. Stormförtjust ställde han sig därefter på huvudet på den andra klossen och klappade i alla 4 händerna samt utstötte gutturala läten. Det var en jävla dum apa, sa de 10 experimentella psykologerna och gick ut ur rummet. Så snart de var utom synhåll tog King Kong den långa stången och fällde med hjälp av den upp träluckan uppe på väggen, ställde så den ena klossen ovanpå den andra under luckan, klev upp på klossarna, hakade fast båtshaken i luckans underkant, klättrade vik som den apan var upp för båtshaken, togs ut ur buren och lämnade i fyrsprång den experimentalpsykologiska institutionen som ingen av de experimentella psykologerna brytt sig om att låsa. Det var en av jävla dumma experimentella psykologer, sa King Kong för sig själv. Så tog sig King Kong med hjälp av sitt goda huvud tillbaka till mörkast Afrika. Han i lugn och ro tänkte vidare på sin teori om det krökta rummet som han fått idén till en dag när en banan föll ner i huvudet på honom. Mm. 12 juli 1749. Skörden påbörjades efter att larsmässorågen mejats. 48 nekar stod i långa travar åt norr och söder. Krapperup trädgård innehöll 300 stycken fruktträd med en myckenhet av lavendel och vita liljor. Ett helt skålpund tymjansfrö. Tymjan, rosor, flores florianto. Hoppa! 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 Kryp! Kryp! Hoppa! Kryp! Bagge! Kryp! Kryp! Hoppa, lilla bagge. Hoppa, lilla bagge. Hoppa, lilla bagge. Lilla bagge. Lilla bagge. Lilla bagge. Lilla bagge. Lilla bagge. Bugga, lilla bagge. Lilla broms. Bugga, lilla bagge. Bromsa, lilla broms. Knottra, lilla knott. Fischa. Knottra, lilla knott. Fisen, lilla foting. Fischa, lilla sischa. Vänta på mig. Fischa, lilla sischa.
den lilla foting. Vänta, så lilla bugga lilla bugga. Vänta då. Sista lilla fisk. Knott, lilla knott. Bugga lilla bugga. Knottra lilla knott. Bugga lilla bugga. Knottra lilla knott. Bugga lilla bugga. Knottra lilla knott. Bugga lilla knott. Knottra lilla knott.